här ser insugig ut. Ja, inte länge, för nu har jag såna här. Men den har ju inte. Nej, just det, det var det som var grejen. De var för lång. De här funkar inte längre, för de är nu för lång. För att fel insug. Med rätt insug? Ja, rätt insug. Helt otroligt, Morgan. Du börjar komma någonstans igen. Ja, du får ju fan att bryta benet. Vad säger som? Vad säger som nej? Ja, jo, vad säger som jo? Rätt, det vykt. Ja, det var det. Det var ingen bra idé. Det var ingen jävla tennade tenn i alla fall. Jaha, så det är äntligen dags för insug att åka dit. Och turbon har äntligen fått dit. Turbon har äntligen fått ihop. Ja. Holy ja. Shit. Bara varit det så här plockad i... Ja, typ 6 månader, men annars så. Ja, jo, det var ju den. Hade jag bara fått hem allting så hade man nästan kunnat ploppat ner den här helgen. Nej. Alltså nästan. Jag vet att du fortfarande måste bygga ett oljedåg. Ja. Men om jag inte vill då? Det är fortfarande fullt möjligt att använda det gamla. Nej, det är det inte. Jo, ja, det är fullt möjligt, så det är effektivt. Det gamla oljetåget är så slut. Så... Det finns inte längre. Okej, okay, fan, ändå är tajt. Ja. Ja, han gick lite tungt. Ja, sen gick och sen då gick han jättelätt. Ja, då är han tajt. Han är tajt. Oh, ny spridare. Vad ser vi? Fan var det där nu då? Akta de där spridarna, de är fan... Ja, de kostar seriöst mer än typ allting annat. Riktigt varför vet jag inte. Varför har dina blå prick? Flöjande smärtsam. Ja, mina är gul. Jag betalade inte för matchning. Fan dum i huvudet eller? Nej, jag tror inte det är det största problemet. Nej. Den dag det här går åt helvete för att det, för att det är fel matchat. Nej, då... Nej. What? Fast det är bättre i det här hålet då. Jaha. What the fuck? What the fuck? Nu kör vi extra mycket olja på den här. Ah. Vad i helvete? Om du typ vickar på den eller gung, typ runkar ner den. Vad i... Vad fan är det med det här hålet? Sob. Fel med originalet, kompis. Fick du ner den? Tror du? Hela vägen runt då. Nej. O-ringen är fucked up här på... Kanske? Mm. Känns han bättre? Nej, känns han bättre. Jag kan inte se att ringen sticker upp i alla fall. Att... Då så. Fixed. Typiskt. Det där håller vi oskuld där. Ja, jag tänkte precis säga. Typiskt att tajta hål. Hata när det händer. Ett slappt hål är ett bra hål. 3 bultar till och med. Nu jävlar. Jag snackar med. Kan du... Så. Dålig passform på det här adapterkittet. Om jag kan... Kuk. Ja, men du kan ju göra en i taget. Om du gänger in den här bara lite grann så att inte de glider iväg. Vilket de tänker göra nu, för nu tappar de 100%, 1000%, 2000%. Kolla nu. Men då, jag... Helvete vad du kan tappa dem. Vixit. Fuck. Men vad ska den här gå till? Ja, jag vet inte. Det finns bara 2 storlekar. 3 är samma. Ja, där passar han. Ja, men sweet. Ja, vi bytte kärna på turbon. Det var därför jag... Det var en riktig Kina-turbo, nu är det bara en halv Kina-turbo. Ja, för nu är en riktig kvalitetskärna, vilket är rätt fucking amazing. Det är fortfarande billigare än att köpa en riktig Mitsubishi. Ja, ja, ja. Jag tänker göra sån sak. Jag, förmodligen, om jag har tur så klarar jag mig över dynon och sen kan jag byta till en rätt kärna. Jo. Du har inte najat fast han än. Jo.
Jaså? Åh jävla, aj som satan. Okej då, ja, du hade väl det då. Nu ska vi se. Mappen för paket måndag. För bränslepump, oljefilter, tändstift. Ja. Och så har vi slavslindern. Kommer någon gång. Ja, den bör du byta för den var riktigt dålig på din låda. Jo, men den borde ju komma ungefär samtidigt som vi borde vara klara med ett nytt tåg. Nej. Ja, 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 ja. Nu ska vi se att den var rasa innan den startat. Ja, förmodligen. Men om det känns bättre så rasar vi samtidigt båda två. Ja, jo, det är ju det som är typ den lilla hela. Problemet är att jag vet att min motor kommer gå mer än din. Så att ja. Min kommer vasa först och sen kan du fixa det problemet med din innan den vasar. Det tänker jag inte göra. Nej. Nej, aluminium dammar aldrig. Nej. Det är det enda det gör. Nej, jag är damm. Nu kommer jag hem och snyta sen, då kan du snyta ut en hel catch tank. Ja, men det är lovande, för sånt behöver jag. Vad gör du då? Slipar? Mm. Går bra? Det går sex. Jo, men det gör det. Fast det är ju för att du har kapat så jävla snett. Hade du kapat vet jag att du började slipa mindre. Det här är version 2 utav tråget. Har vi större förhoppningar på den här? Frågan är, är vi förhoppningsvis inte banantråg version? Banantråg version typ 5 eller något sånt där. Eller... Just nu är det ju rakare. Ja, fast vi har inte svetsat. Aluminiumspån. Ja, nu är det 50% aluminiumspån i den där monstern, det kan jag lova det. Så den här gången försöker vi använda nyare plåt, eller så mycket ny plåt som... Och sen mitt annat så kanske vi får tillbaka oljevolymen till 5,5 ja, liter istället för typ 3,5. Ja, det var en annan... Förhoppningsvis mindre varmlag av oss. Ja. Jag vet inte det. Ja, de är ju för sig. Det är ju en Saab. Ja, som sagt, ja, de är ju billiga. De är billiga. Helvete vilken proffs det ska. Var fan helt okej. Det är riktigt ta i och sniffa på den där Moggy. Det luktar som dina byxor. Men hörde du. Fan jag hatar sånt här. Vi bara kläder till överallt där vi inte borde vara. Ja. Och sen är det så kul när man får det i gängen också. Sen när man täcker halva hålen på hälften. Ja, och sen när man ska isär det där sen. Då har du locktight och så själv i gängen. Också. Micke. Kan han komma och hålla emot motorn? Ja, han snurrar iväg på det. Ja. Okej. Men han är inte skärre så hårt då. Han går ju klart trögare än... Han går ju klart trögare än de andra, men han gick in. Ja. Oh. Ja. Lock tight. Du har lite extra locktight på den här då. Ja. Ja, vet du. Ja, men annars är ju skönt. Men lite extra. Vill du ha en ny burk också eller vad? Se, nu kan han ju inte gänga in för hand, men... Problemlöst. Nu. Shit, det är bra med över. Nej, jag behövde ju klippa mig så att slappa i det. Okej, vi kör en ny teknik. Har vi någonting längre att tända med? Du får nu dra ut lite grann på sidorna liksom. Längs färgen. Ja, men bra, nu kommer det brinna där uppe på. Så ja. Ja, det blir kapa halva skärmen. Halva skärmen, ja.
Bak går ju... Bak går precis. Tills han fjädrar. Han var lite styrvinkel, Erik. Ta ni på ramen på insidan? Jag vet inte, men jag kan inte svänga mycket mer än det här. Nästan. Nästan, Fred. Jag vet inte, där, nu ser det ju... Nu har jag styrning här i alla fall. Kan ju vara den att mina juleballs tar i så att, inte, så att de bindar. Varför gjorde du inte det förra gången? För då hade vi tyngd på dem. Ja, du tänkte så. Japp. Det är det. Men i så fall på logik, så när borde vi tänker nian, då borde det finnas mer vinkel. Japp. Ja. Ah. Ja. Men nu fick jag helt plötsligt mycket mer. Alltså det är tungt som fan. Ja, men det var någonting sitter ju inte ens fast här borta. Ja, jag vet inte vad som är löst, men någonting är löst. Micke. Ja. Det är glömt bort den här delen att styrslagarna, de går för vitt så här fram och tillbaka just nu. De är inte återdragen. Jaha. Så därför, för de lossar sig själv. Sur. Hej. Jag ser hur Karl-Han ligger och snurrar där inne. Tar man i tillräckligt när ratten böjde sig? Perfekt. Kan vara lite extra fancy. Handbromsen. Gör mycket när handbromsen eller? Ja. Ja. Låser till och med. Till och med? Det är för att vi inte har varit och rört på den. Ser du på så att du ska lägga tillbaka motorn idag? Ja, förhoppningsvis. Här var det ju fint. Kuken. Fan vad fult. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Vi ska fram med motorn typ, ja nu har jag inte motorstocken på mig, men säkert 5 cm. Och tråget ligger mot barken. Ja. Det vet jag inte ska stämma. Ja, det är inte så mycket roll vad som ska stämma, så är det. Ändå när jag måttade för bitarna så skulle baljan bli typ en halv centimeter längre, max. Ja, den är 3 cm längre. Hur fan blev den 3 cm längre? Nu är ju... Nu är det bara koppar i barken som hjälper. Luftkyld styrväxel. Så att du kan drifta mer. Jag bara kapar i styrväxeln lite. Ja, men
Läka. Nej, men det är jag som orden. Inte från hålet du kapar. Men jag har en känsla att jag kommer behöva bort den här då. Ja. Jag tror att du måste ta bort bit, alltså hela väggen, hela vägen ner nästan. Ja. Åtminstone lite längre ner, för jag tror att tråget sticker ner mer än det där. Då. Nej, jo, förmodligen. Då blir man ju så jävla jobbigt att kapa den hela. Plus att jag har en anslutning här. Ja, men där i mitten ska du väl... Jo, ja, men måste... den ligger vi emot. Ja, men då kan du kapa från andra hållet. Ligger ni emot? Ja, det är nej, princip, nej, nej. Det är väldigt, väldigt lite. Skärpt med. Du får ha lite finess. Nej. Det har inte jag. Nej, det är därför du står och kapar nu. Spreading all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Jag har rätt hållbar. Jo, jag har ju inte tagit den. Jag hissar ner motorn lite grann. Ja. Ja, det är jävligt. Oh. Det gjorde det. Ja, fan. Oh, fan, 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 fan. Är den där fortfarande helt väck eller? Vilken? Kommer du inte ihåg att vi fick tvungen att bryta isär fäste för att få i bultarna förra säsongen? We are right! Det var ju den jag var. Men, ja. Ja, men går de in nu eller? Alltså de är inte långt i förvån. Utifrån vi typ bara CP lägger tryck från den där sidan. Baksut och lite större potential. Ska bara fram bort och hålla. Bak i. Mm. Oh my god. 3 av 4 är väl okej? Okay? Ja. 3 av 4. Ja, den här, ish. Den 2 ish. 2,5. Ja, det är mer än hälften, det är lugnt. Kötta fast lådan. Alltså barken som man ser om det går fritt. Ja, den går ju fri nu. Han gör det. Den går tillräckligt förvis. Ja, för... Vid bakkant så ligger han... Ja, styrväxel fitment. Mm. Och i underkant här är det... Ja, det är emot svetskarven så är det din penis på längden, vet du, så det är ju... Ja, men då är det tajt. Och sen, ja, oljefilter, det är ju lika tajt som vanligt. Så ja, det går inte att göra så mycket åt när du bygger en custom framåt. Det tänker inte hända mer. Nej, det är custom! Ett hål i det vet jag inte om det räknas som custom, Morgan. Det är inte original, inte original längre. Ja, okej. Okay. Då är det custom. Yeah, right. Det ser bra att skruva när man kan stå i motorutrymmet framför motorn. Du har måste vrida spridarna för att få på yep. kontakterna. Yep. Det hade jag glömt bort. Fan med kablar, det är skit. Det händer med fögg i livet. Givande, fan vad bra vi är. Är den bara, är den märkt givare? Okej, okay, ja.